Hej igen, och nu springer jag för livet för den är utlags. Hopp! Punkt! Shit. Hej allesammans. Ursäkta om jag var igång hela tiden. Jag ska bara be om ursäkt så mest om möjligt. Jag ska be om ursäkt så mycket jag bara kan. Verkligen inte meningen om den var igång hela tiden. Jag tror inte att den var igång hela tiden. Så, nu kommer den tillfixad och förlåt för att jag hade den igång. Förlåt. Det är det enda tiden jag har. Kom igen. Jag kan inte bli. Hej allesammans. Jag ska försöka att inte få det att gå illa. Men att skärmen inte ska tippa sådär. God, jag verkligen märkte att den har gjort det för 1000 år. Ja just det, den hade aldrig utlöst. Så, ja, det är bra vinkel för mig i alla fall. Vänta, jag vill inte se det. Så, nu är vi tillbaka. För 1000 ramlar de upp, de bara. Great. PLS. You can go på marken. You can go på marken. You can go på marken. God! Sorry.
sorry. Hej. Förlåt att jag inte pratar så mycket. Jag glömde bort att jag filmade faktiskt ett litet tag. Först nu. Då kommer jag på det igen. Det går uselt för oss två som spelar. Jag känner faktiskt inte personen. Trilla inte ner på marken nu. Go, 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 go. Oj, kom han igen då? Jo, det gjorde han. Han kom igenom. Go! Oh yeah. No. Fuck. Förlåt. Jag blev stressad. Jag blev jättestressad. Nej, disconnecta. Så jag bara kört i 8 minuter. Även hela grisemojs. Jo, det är en sån här. Jag tror det. Det är piraterna! Nu! Är det? Hej då allesammans. Jag menar, hej då.